Hej och välkommen till Paulas kök. Ikväll ska bli hamburgare på torsk. Jag delar min torsk i mitten och sen mitten igen. Och samma är sådär. Och nu ska jag ge i en ugnsform med papper. Så den får torka ordentligt innan jag marinerar. Nu är den riktigt torr. Så kommer jag på lite salt. Vitlökspulver. Och svartpeppar. Och samma sak på andra sidan. Till smöte ska jag ha 2,5 dl vetemjöl. Så. En burk öl, riktigt, riktigt kall. Och dash powder. Det finns vegansk och det finns fisk. Jag köpte med fisk den. Och då har jag 1,5 tesked. Ja, det blir ett paket. Perfekt, då vet man. Och sen blandar in vispig öl i smeten. Sådär. Smeten är nu klar. Så. Här har jag en tallrik med panko och här vetemjöl. Så panerar jag min torsk. Vetemjöl först. Och sen i den blöta smet. Och i panko. Och det rinner lite. Och så in i panko. Och till min torskburgare så vill jag ha lite Emma gjorde pommes. Så jag köpte 2 bakpotatis och får göra pommes på det. Pommes tar det lite längre tid än torsk, så jag lägger in mina pommes i varma olja. Jag hade 3 sparris i kylen. Jag tänker ska dela på ganska mycket panering kvar. Den är liten. Och så en lök
så ska jag fritera dem också. Jag gör det på samma sätt som jag gjorde med torsk. Först i mjöl och sen i den blöta smeten och sen i panko. Nu har det blivit dags på mig, så har det varit här ett tag. Så nu är det dags att fritera torsken. Så. Sådär. Mina kommer sig nu klara. Så jag fiskar upp dem. Så. En lite salt. Och sen ska jag fritera mina grönsaker. Och i samma panna så lägger jag lök och sparris. Sådär. Min torsk börjar att bli klar. Krispig som jag vill ha den. Och grönsaker är nu klara. Så jag ska fiska upp dem. Och lägga på en servett så den får rinna av olja. Nu är allting färdigt. Så det är bara att lägga på tallrik. Här har jag brioche hamburgerbröd. Och ramladsås. Som jag köpt på Ahlgrens fiskaffär hos tjejen. Längst ner. I bröd. Så. Och sen en bit torsk. Det var inte liten eller? Jag ska inte ha mina grönsaker i. Jag vill ha på sida. Lite mer ramladsås. Så. Bröd. På. Och sen mina hemmagjord pommes. Så. Så. Lök. Och sparris. Sådär. Torsdagsmiddag klar att servera. Och en trevlig fruktköttkväll.